Hallå på er i spöregnet. Vi befinner oss just nu på Korsika och vi väntar in ett väderfönster för att kunna ta oss till Pisa där vi ska träffa Leos familj. Och ja, jag har precis varit ute och försökt förtvätta de kläderna vi hade på oss när vi... Jag har precis varit ute och försökt förtvätta de kläder vi hade på oss när vi fångade tonfisken. Som ni kanske såg i förra avsnittet. För det blev extremt slabbigt. Så vi måste hitta på en lite bättre taktik för hur vi ska göra det om vi får en tonfisk igen. Och ja, det hänger på tork. Eller ja, snarare kanske för sköljning i regnet nu då. Så att ja, det blir nog inomhusaktiviteter här idag innan det är dags att börja ge sig av mot Pisa. God morgon på er igen. Nu regnar det fortfarande. Vi håller på att göra oss i ordning för att ge oss av mot Elva då. Blåser också motvind. Så jag ska erkänna här att jag inte är supertaggad just nu på den här resan. Att kryssa i 80 distans i regnet. Men med lite tur så ger regnet med sig efter en stund. Och så ska vinden vrida också. Så vi håller tummarna för det. Ändå en obotlig optimist. Det får man ändå säga. Jag håller på att diska upp här. Och sen är det väl sätta på sig fullt sjöställ. Och göra sig redo för en kryss. 80 distans som sagt. Vi räknar med att det tar 24 timmar får vi väl kanske tro. Med tanke på att det blir kryss då. Mysigt! Haka på! Komma simmandes. Och vädret har lugnat sig lite grann i alla fall. Det är skönt. Inget regn och inget regn och lite mindre vind och vågor. Det är skönt.
Så, då har det lugnat sig betydligt här. Det är väldigt skönt. Vi kör fortfarande väldigt högt upp mot vinden, men vi har ett långt ben vi kan gå nu, så det är väldigt skönt. Är det fokus där? I början där så blåste det 20-25 knop. Då var det lite väl hetsigt. Men nu blåser det betydligt mindre, mellan 10 och 15 ungefär. Och det lutar fortfarande ganska bra. Men nu ska jag fixa lite middag i alla fall. Och sen får vi njuta av solnedgången. Och så ser vi fram emot att komma fram till Pisa. Eller förlåt, vi ser fram emot att komma fram till Elba först. Och äta pizza och pasta och en massa glass.
Välkomna till Elba. Så skönt. Klockan är strax efter 7 och natten gick jättefint. Sista 2 timmarna fick vi köra motor för då dog vinden. Men i övrigt så har vi kunnat segla hela vägen, så det är jätteskönt. Så då passade vi på att starta en tvättmaskin så att vi kunde använda lite av energin från motorn. Så att ska hänga den och sen kanske vila ett par timmar. Och så ser vi vad jag hittar på sen. Vi ses snart. Elba, en liten ö med stor historia. Mest känd som platsen där Napoleon spenderade sin första exil, men också för sina kristallklara vatten, vackra stränder och dramatiska natur. Så, nu är vi på banan igen här. Vi kom till en jättefin vik igår när vi kom in där på morgonen. Där vi snorklade och simmade, paddlade lite SUP. Vi försökte ta oss in till land, eller vi tog oss in till land för att slänga lite sopor. Men det fanns inga soptunnor någonstans, så vi letade och letade. Men vi fick snällt paddla tillbaka med vår lilla soppåse igen sen. Nu har vi gått runt hörnet här på Elba och lagt oss utanför staden, eller vad man ska säga. Här ska vi ligga i ett par dagar innan det är dags att bege oss till Pisa. Men det ska regna här de kommande dagarna. Men idag är det fortfarande helt okej väder. Så nu tänkte vi paddla in till land och ta oss en liten tur in i stan och se vad vi kan se där inne. Det är sjukt fint och mysigt här. Lugnt och stilla, så sent slutet på oktober nu ju. Så väldigt lite turister, men ganska mycket båtar ändå. Och det är så roligt att vara i Italien. Pizzerior och glass överallt. Det finns ingen lyckligare än oss just nu. Belägen mellan Toscana och Korsika är Elba en ö fylld med historia och naturskönhet. Napoleon Bonaparte tillbringade som sagt sin första exil här 1814. Och under sina 10 månader här förvandlade han ön, förbättrade infrastrukturen, organiserade administrationen och lämnade ett historiskt avtryck som än idag fascinerar besökare.
De kommande dagarna spenderades i regn, regn och mer regn. Vi höll oss inomhus och såg till att bland annat redigera en hel del videos. Det är helt suddigt. Jaha, försök kvar fokus då. Morgon på er. Klockan är 5:30 och nu är vi på väg mot Pisa. Vi är lite småsega för att det är så tidigt på morgonen. Och jag gav dessutom mig själv en matförgiftning häromdagen. Så jag är lite extra seg på grund av det. Michael, are you okay? Did you throw up in there? Oh, I'm just pooping. You know how I be. But it smells like throw up in here. Crazy world, lot of smells. Men snart ska det ljusna. Och då hoppas vi att vi får en fin segling. Nu är det dags för frukost. Så, då har det ljusnat äntligen. Klockan är 7:30 ungefär. Och vi kör faktiskt med vårt sittbrunstält uppe för första gången. Det verkligen spöregnade när vi plockade upp ankaret i morse. Det blev dyngsura. Så det känns väldigt lyxigt att ha det uppe. Det ska komma ännu mera regn under vägen här. Så att det blir nog superbra. Vi är lite stressade också. Vi har bokat en plats i en hamn en bit utanför Pisa. Och de ska tydligen stänga typ hamnkontoret och sen liksom gaten då in till hamnen ungefär en halvtimme efter, ja just nu en halvtimme innan vi ska komma. Så vi hoppas att det ska komma lite mera vind så vi kan köra på lite fortare här. Det får ju gärna vara öppet så vi kan ta oss ut och träffa familjen när vi väl kommer fram. Gud vad roligt med en så stor fisk. Ja, det var inte läge att filma tyvärr, men jag är lite ledsen att vi inte lyckades filma mer. Den var ju superfin den där fisken. Vad sa vi nu? 12 kilo? Nej, 10 kilo. 10 kilo vägde den och ja, en jäkla massa mat. Jag har aldrig vare sig ätit, tror jag, och framförallt inte liksom tagit hand om en mahi-mahi innan. Så att det ska bli väldigt spännande, framförallt att äta den sen. Vi har en jättebra bok som säger hur man ska göra med liksom, fiskar man fångar till havs. Så att det gick jäkligt smidigt faktiskt och ja, kul start på den här resan. Och nu
drar vi dessutom iväg i 7-8 knop här, så vi kommer förhoppningsvis hinna innan marinan stänger. Ungefär 4 timmar kvar. Det blåser 20 knop typ, men rakt bakifrån, så att det är ganska så bekvämt ändå. Ja, det är jättebra. Okej, det regnar lite pizza. Ja, och uppe i en flod är vi. Ganska strömt, men Leo gjorde en jättesnygg tilläggning. Och ja, de italienska grabbarna här var mäkta imponerade och kom ut med paraplyer och så vidare och hjälpte oss. Så det är jättebra. Ja, men ja, vi får försöka torka upp och sen så bege oss mot släkt. Ja, vi var ju inne igår då och träffade hela Leos familj. Det var supermysigt. Och de hade med sig lite roliga grejer, eller bra grejer från Sverige. Leos mamma har blivit vår langare på vårt godis. Så himla trevligt. Så nu ska vi göra oss i ordning och så ska vi åka in och turista lite i Pisa och träffa lite mer familj. Men det får nog ni hänga med på nästa vecka istället. Tack så mycket för att du har tittat den här gången, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det så bra så länge. Hej då!